Niklas från Hemmaodlat här. Framför mig har jag fantastisk underbar basilika som är bland det mest lättodlade du kan odla i en Harvey och hydroponisk odling överlag. Detta har vi bara gjort kört som ett litet experiment. Vi ville se ungefär hur snabbt det växte. Och detta är då 7 veckors tillväxt som vi tittar på. Och de har inte fått någon specialförhållande på något sätt, utan rätt så små ljusmängder relativt sett. Och detta är då vad vi har fått. Så att efter 7 veckor så pratar vi ungefär en 20 cm. En del har inte tagit sig riktigt lika bra, men ungefär kan man väl säga att detta är någon slags genomsnitt. Det du ska tänka på med basilika är att den är rätt så långsam i början. Den tar tid på sig att utveckla sig, så att den här första tiden så är det väldigt, väldigt lätt att man bara går och tittar på den varje dag och undrar varför den inte växer. Och det som kan vara lite vanskligt då, har du samtidigt då sått någonting som växer väldigt mycket snabbare, exempelvis sallad, så kan det lätt bli att salladen kommer täcka över basilikan. Och det vill du absolut inte att det ska hända, för att får den inget ljus så har den ingen möjlighet att fotosyntesera och då kommer den inte kunna växa. Så att om du har sått sallad och basilika ihop och du lyfter på ett stort salladsblad så kan du mycket väl hitta en stackars liten basilika som sitter där och kämpar för sitt liv. Så att om du odlar saker som växer väldigt snabbt tillsammans med saker som växer väldigt långsamt, framförallt i början då, så tänk på det, att gå och plocka så fall bladen från det som växer snabbt för att det ska funka. Det är något smartare att faktiskt växa eller odla saker som växer ungefär lika snabbt tillsammans. Så att om du tänker er koriander, basilika, bra kombination. Det kan också vara persilja, basilika, bra kombination. Alltså saker som jag kan gå och plocka mycket av under en längre tid. Men där de framförallt då växer långsamt upp tillsammans. Så att en basilika, en sån här basilika kan du lätt ha en 3-4 månader utan problem. Efter ett tag så kommer den vilja gå i blom. Den kommer bli lite tråkigare i smaken. Men i flera månader så brukar de hålla utan problem. Bara de får ljus och vatten och näring. Och framförallt näring är viktigt att tänka på nu efter de här 7 veckorna. Någonting som du kan göra också, det är att toppa basilikan. Och när du toppar basilikan så gör du det precis ovanför bladparet som sticker ut här i klykan. Och den här lilla, det är inte svårare att du tar en sax, klipper där, klipper där, klipper där. Och sen så använder du det i matlagningen. Så tänk på det, att det finns ingenting som hindrar dig från att redan efter 7 veckor gå och skörda. Det kommer komma väldigt snabbt, det kommer växa buskigare och du kommer få trevligare växtsätt. Så att tänk på det, toppa gärna basilikan redan efter 7 veckor om du kan. Inga problem överhuvudtaget. Näringen. Näringen är jätteviktig nu. Vi har varit lite slarviga med att tillsätta vatten och näring i den här. Vi hade nästan glömt bort den, om jag ska vara helt ärlig. Och det som kan hända då är att du kan få en viss spräcklighet här uppe. Det är absolut inget ovanligt på basilika, den är inte så hungrig. Men det du behöver göra då är att du tillsätter de här 2 ml per liter vatten med varje vattning. Det är viktigt och det blir ungefär var 7:e, 10:e dag som du behöver tänka på det. Och gör du bara det så kommer det funka jättefint. Har du en EC-mätare så lägg dig någonstans runt 1,4 till 1,5. Här ligger vi på 0,8-0,9, så att vi ligger alldeles för lågt. De skulle teoretiskt sett klara av dubbelt så mycket näring som de har i sig nu här. Så att det första jag ska göra efter den här videon är slut är att fylla på lite vatten och lite näring. Men tänk på det också. Om vi tittar lite grann på rotsystemet så kan vi se att det har börjat utvecklas lite luftrötter här. Det är de ludna rötterna som vi sitter högst upp vid pluggarna. Och sen så under till har vi då vatten och näringsrötterna som tar upp allt vatten och näring som växterna behöver. Men du vill absolut inte dränka den här ovandelen av rotsystemet. Så tänk på det, att behålla luftspalten. Det är jätteviktigt när du odlar då i en Harvey, därför att det enda syretillförseln de får, det är genom den här luftspalten. Så fyll absolut inte upp för mycket. Du behöver inte bara odla samma sorts basilika om du vill. Det är klart, om du verkligen älskar den genovese som kör på. Men kom ihåg att det finns väldigt många roliga sorter där ute. Du har citronbasilika, du har helibasilika, du har kanelbasilika, det finns rödbasilika, det finns en uppsjö av olika basilika. Och det finns ingenting som säger att du inte kan kombinera dem och få en ännu rikare smakupplevelse där hemma. Så att använd Harvey till att odla mycket basilika. Den är fantastiskt bra på det och du kan verkligen imponera på alla dina vänner och grannar och släkt och allting när de kommer hem och ser de här fantastiska basilikabladen. Så att basilika, jättehett tips som du kan odla i Harvey.
Har du några frågor, ställ dem jättegärna i kommentarerna så kommer vi tillbaka till dig så snabbt vi bara kan. Tack!